Jag minns ju mitt dop. Och för mig är ju det, det är ju den liksom första dagen av mitt riktiga liv på något sätt. Det är inte det att inte livet var riktigt innan, men det är den första dagen av mitt kristna liv. På nytt födelse, hopp. Det här att känna liksom att, och också gemenskap, där känner att man är upptagen liksom i kyrkan. Nu är du liksom, precis. Nu är du hemma. Exakt, välkommen. Ja, men precis, ja men precis. Den gamla människan dör i dopet. Den av synden belastade människan. Och den nya, den nyskapade, reser sig och uppstår tillsammans med Kristus. En ny varelse. En ny skapelse. Att han eller hon kommer att leva för gott. Om jag tar dopljuset i handen, det ljus som ännu inte har blivit tänd, då fattar jag, okej, det här ljuset brinner inte av sig självt. Källan till det här ljuset kommer utifrån. Jag kan inte tända det av ingenting. Så gör jag det. Jag tänder dopljuset vid det stora påskljuset. Oj, nästan ett under. Och vad har hänt? Jo, jag har tänt det här ljuset. Tänt ifrån påskljuset. Och det har blivit mer ljus. Påskljuset hade lärt mer sig av sitt ljus. Och inte blivit mindre utan mer. Som kärleken. Och det är just så som Gud är. Han delar med sig av allt han har och är. Och blir inte mindre av det. Utan Guds ljus sprids mer på jorden. Och den vita klänningen är någonting som de kristna har med sig under hela sitt liv. Det finns dopklänningen. Sen när barn går till sin första kommunion har många vita kläder på sig. Sen när kvinnor gifter sig har de oftast en vit brudklänning. Prästerna, diakonerna har ett klädesplagg som heter alba, som är vitt, som man har under mässhaken. Och i min hemtrakt, då får man, när man har dött, en vit klänning. Man sätter på den dödes kropp en vit klänning. Som påminner om dopklänningen, den stora parentesen. I början dopklänningen med löftet om att jag är ett med Kristus och ska leva med honom. Och i slutet när den döde ligger i kistan med en vit klänning som påminner om det första löftet igen. Vatten är liv. Ingen klarar sig utan. Vatten är renhet. Vi tvättar våra kroppar, våra kläder, vi borstar tänder. Men vatten är väldigt hotfullt också. Och det kan vara en upplevelse när han simmar. Duka upp med vatten utan, men kanske inte för. Så när man dyker upp igen så man hoppar in i bassängen. Sen dyker man under vatten utan och simmar, simmar, simmar. Men någon gång och inte alldeles för länge kan man stanna där undanför vattenytan. Och när man dyker upp, då strömmar med syre och med liv in i den igen. Och det här talar lite om det som det är med dopet. Alltså vi döps med vatten, vi sänks symboliskt in i vattnet och sänks symboliskt in utan ord. Men så är det som i en grav. Vi dör. Men vi dör andligen och dyker upp igen, står upp igen. Syret kommer tillbaka. I dopet blir vi begravda med Kristus och uppstår med honom. Vi får del av Kristi död och av hans uppståndelse. Krisma är en sorts olja som biskopen vigar en gång om året i en vigningsmässa. Och det symboliserar också förbindelsen med den stora universella kyrkan.
eftersom man blir döpt in i kyrkan, inte i en församling. Och med oljan smorde man under antik tid kungar, präster, profeter. Vissa människor, men inte alla. Och de kristna, kan man säga, var lite konstiga i antik mening. De smorde alla. Men vad då alla? Det är bara undantagsmänniskor som man får smörja. Nej, kristna smorde alla nydöpta för att visa. Alla får del av Kristus och av hans prästadöme. De får del av hans kungliga, profetiska och prästerliga ämbete. Arv är någonting som vi inte väljer. Vi får det. Vi blir inte tillfrågade. Och då kan vi tänka på vårt biologiska arv, på vårt DNA. Inte det hade vi kunnat välja. Det bara kom till oss, så att säga. Vi blev till med det. Eller om vi tänker på andra faktorer som det land vi föds in i. De föräldrar vi har. Att vi överhuvudtaget lever. Allt detta är ett slags arv som vi har fått, som vi kan förhålla oss till, men som vi inte har valt. Vi kan bara i efterhand välja det som vi fick utan att bli tillfrågade. Och det gäller på gott och ont. Eftersom människans historia är en historia som är smittad av synd. Och synd är det som stör och förstör det liv som Gud har skänkt till människan och till hela skapelsen. Och varje människa, även om hon själv inte har syndat eller förstört någonting, får del av det. Eftersom det är del av denna stora gemenskap. Och därför säger vi, och det låter hårt i många ögon, och också barn är besmittade av arvsynden. Eftersom de är en del av människosläktet. Och i dopet blir det här borttaget. Och det är något väldigt stort. Vi ser trots att människans historia har i mångt och mycket varit en syndahistoria, har vi hoppet om att Gud fullföljer sin plan med människorna. Och att det här barnet som har fötts till världen inte kommer att dö. Utan uppnå det liv som Gud vill skänka det här barnet. I samband med dopet berör prästen också de nu döptas öron och mun. Också en biblisk referens. Prästen ber om att Herren öppnar barnets öra för att det ska kunna förnimma Guds ord.
och också fysiskt kan höra. Och munnen för att barnet ska lära sig förkunna Kristi budskap och kunna tala. Och den här riten kallas Efata. Vad som säger Efata, öppna dig. Det är det som Jesus själv sa i Nya Testamentet. Jag tänker att dopet är ditt välkomnande både för familjen, men det är ju in i en gemenskap och ditt ställningstagande. Ja. Från om det är ett barn och familjens sida, och så är konfirmationen, bekräftelsen från personen, jag som vuxen, jag vill vara kristen, jag vill vara Jesu lärjunge. Ett välkomnande till kristendomen tror jag verkligen är ett dop. Och just att det är föräldrarna som också vägleder barnet till det, och att man har gudföräldrar som är med det här barnet. Det finns liksom, det är inte bara barnet själv, utan det är en familj. Det finns stödpersoner kring den här personen som ska tacka ja till Gud. Och det är en gemenskap, och det tycker jag är det fina med dopet. Ljuset brinner inte av sig självt. Det behöver näring. Och då är det just föräldrarnas uppgift att ge näring åt barnets tro. Barnet har ju alla förutsättningar för att kunna tro, eftersom människan är religiös av naturen. Men den här förmågan måste väckas till liv, måste formas och livnäras. Och det är just föräldrarnas uppgift så länge barnet är litet. Och vaxet symboliserar det. Alltså ljuset behöver just näringen, den källan, för att kunna brinna. Och om vi tittar på ljusets loga, det är något ganska bräckligt och känsligt. Hur lätt kan man inte blåsa, pusta ut ett ljus när det är borta? Det måste skyddas. Och det är någonting som är värt att skyddas för att det ska kunna fortsätta brinna och lysa. Det är också en lärdom många troende har fått, att tron inte är en självklarhet, utan den behöver inte bara näring. Man måste göra någonting för den, man måste skydda den och bevara den för att lågan ska kunna brinna vidare. Gud förblir sig lik. Gud älskar allt han har skapat. Och sakramenten finns till för människorna. För att hon ska kunna förstå, ta till sig och anamma det liv som Gud skänker. Gud handlar i sakramenten. Det är så viktigt för oss. Den osynliga Guden handlar på synligt sätt i sakramenten. Men han handlar också utanför sakramenten. Gud har på ett sätt bundit sig vid dessa synliga tecken, men han går inte upp i de synliga tecken, utan är större än så. Och sakramenten är för oss en trygg väg vi kan gå för att uppnå vårt livsmål. Men utanför sakramenten finns också Gud och Guds handlande. Hur, det kanske är svårt att avgöra för oss alla gånger, men han handlar också utanför kyrkans synliga ram. Du är dyrbar för mig. Jag ärar och älskar dig. Så lyder Herrens ord. Jesus själv har ju döpts i Jordan. Alltså inte bara vi kristna har blivit döpta, utan Jesus själv, i det här fallet av Johannes. Men det är något lite annorlunda dop, kan man säga, eftersom det var före Jesu offentliga uppträdande, men Jesus tror jag ville visa att han är solidarisk med alla människor, och därför lät också han sig döpas. Det är en viktig punkt här. Vi ser här en teckning från 1600-talet av en italiensk konstnär, Pier Francesco Mola,
som visar just hur Jesus har stigit in i Jordan och hur Johannes döparen, som man känner igen av en korsstav och av klädseln, hur han döper Jesus i Jordan. För honom också ett tecken på ödmjukhet. Han ställer sig så att säga i kö som alla andra också, för att visa att han har blivit helt och hållet människa och tar på sig människans öde. Här står vi framför dopfunten och det är tusentals barn, också en del vuxna, som har döpt sig vid eller i dopfunten. Och dopfunten har mycket att göra med vatten. Vi döper med vatten i den treenige Gudens namn. Var gång jag döper någon, då säger jag döper dig i Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Och kallar tre gånger vatten över dopkandidatens huvud. Och påskhuset som står bredvid står inte här av en slump, utan dopet är nära förknippat med påsk, med Jesu död och uppståndelse. Och den som döps dör symboliskt med Kristus för att uppstå med honom. Men vi kristna, på grund av Kristi uppståndelse, tror att Kristus har besegrat döden och att vi inte behöver vara rädda för döden längre och kan komma att rädda oss undan den eviga döden. Och i det här nya livet får de döpta andel av. Om man inte har blivit döpt som barn eller som spädbarn, finns alltid möjligheten under hela ens liv. Man kan döpas som i tonåren eller som vuxen och då kommer en kurs. Man försöker sätta sig in i det, eftersom då kan man ju själv svara för det man vill gå med på. Och man kan själv bekänna sin tro och sin avsikt att bli medlem i kyrkan och bli ett med Kristus. Och det är fullt möjligt, kan man göra under hela sitt liv. Det är alltså inte skört om man inte har blivit död som spädbarn. Om vi döper barn, då säger vi, eller Gud säger till barnet genom Kristus, det blir bra med dig. Du ska uppnå det liv som jag har skapat dig till. Det var en ung flicka, hon var 16 år. Och ja, hon hade blivit med barn när hon var 14 år i alla fall. Hon kom till mig och berättade att hon hade själv aldrig blivit döpt. Hon hade saknat det så mycket. Hon hade alltid önskat att tillhöra gemenskapen. Och nu ville hon att hennes barn skulle döpas. Och vi gick igenom dopförberedelserna. Men det var hon var utanför i den här gruppen, så att vi fick göra det lite speciellt för henne.
Och sen när det äntligen var färdigt att hon skulle få ha det här dopet, då hade den här flickan, 16 år, trummat ihop sin patchwork-familj. Hon hade kammat till att hennes bröder är ordentligt klädda och ordentliga och kom till kyrkan med sitt barn och var som en vuxen kvinna där hon bar fram sitt barn till dopen. Det var stort. Det var Herrens händer som bar. Och de bar hela familjen i det ögonblicket.